Inför S-kongressen har de unga socialdemokraterna i SSU granskat mångfalden i partiet. I rapporten Fyra nyanser av vitt slås fast att det är den vita normen som dominerar. Bland ledamöterna i partistyrelsen 96% och i det mäktiga verkställande utskottet uppgår den vita normen till 100%. Jag tycker den är väldigt viktig, för att det är inget mer än en skandal att både mitt eget parti och så många andra partier domineras totalt av att upprätthålla en gammal maktbalans där en femtedel av befolkningen är osynlig. Vi har i socialdemokratin behov av att ha naturligtvis en mer blandad representation även bland de som kommer utanför Europa. Hur ser du på läget, hur det ser ut idag? Vi behöver bli bättre, och det har jag sagt länge. Vi behöver bli bättre på den frågan. Vad bör Socialdemokraterna göra? Titeln till rapporten säger vad man egentligen borde göra. Att inte se bristen på så kallat utländska svenskar i SSU och partiet som ett problem, utan att vi, den vita majoriteten, är så många. Och det är vi som måste förstå att vi är problemet, och vi måste förändra vårt sätt att vara.